Ska vi börja läsa då? Berätta om några blunders. Berätta om några blunders. Ja, när jag en gång så intervjuade jag en författarinna och hennes hund hade skadats bakbenet. Och så sa, kan du bära över hunden, sa hon till mig, för att hon satt där inne. Ja visst, så och så tappade hunden. Så det låter det. Jag husker jag genomförde en gång ett helt intervju med smäcken öppen. Jaha. Gästerna som kommer på besök verkar alltid vara väldigt avspända och glada. Vad gör ni innan showen med dem? En del av Niklas jobb är ju att skapa god stämning på bakrummet. Så Niklas är ju som regel på sändningen där. Och skapar en härlig atmosfär på bakrummet. Vad har ni era finaste semesterställe? Så jag har mitt semesterställe på västkusten, svenska västkusten. Och visst, man går in och kollar på podcast, så har vi ett bild där. Där sitter vi på det semesterstället. Niklas i sån västkusttröja. Vilken historisk person skulle du vilja vara och varför? Picasso. Jag skulle nog vilja vara någon brittisk författare. C.S. Lewis eller Graham Greene. Snyggningar, det är bäst. Tack. Nämn tre saker som gör dig fruktansvärt irriterad. Fruktansvärt irriterad. Ja, för mig kommer jag på en. Fyller bensin. Vem är eran drömgäst? Var gång jag ställer upp någonstans så får jag den här frågan. Och fortsatt klarar jag kontrollen på. Den här är bra. Vad är meningen med livet, Fredrik? Meningen med livet, Niklas. Det ska du få mig nu. Tack. Det är att skapa god stämning. Så länge man är. Det är alltså meningen? Ja, hela meningen. Ja. Så god stämning som möjligt. Så när jag liksom ligger på natten och frågar, vad gör jag här på jorden? Så är det du ska hitta. Du skapar god stämning. Ja. Vad är lycka? Bra fråga faktiskt. Vad är lycka? Vad är lycka? Ett bild, Niklas, av lycka för dig. Men när man är i någon slags ett kreativt mode, kan jag tycka är en fin lycka. Flow. Ja, flow. Flow. Ja, jag vill inte använda ordet, men jag gör det. Ja, flow. Flow. Frågan är, brukar många komma fram till dig på exempelvis på stan? Ja, det gör de. Ja, det gör de, tror jag. Kommer de fram också när du inte har den stora håriga mikrofonen? Ja. Och då brukar de säga, vad har du mikrofonen idag? Det är nog det vanligaste skämtet jag får. Vad har du mikrofonen idag? Skrattar du? Ja, jag skrattar alltid så här. Alltid. Ja, så här. Nej, det är något jag har hört förut. Ja. Vilken intervju har varit svårast att genomföra i programmet? Lasse Åberg kan vara svaret på det. Ja. Det första intervju jag gjorde med Lasse Åberg.